matchen med 6-1 efter periodsiffrorna 3-0, 3-0 och 0-1. Målskytt för Anders. I think that's a great fucking effort. I think there's tons of players out there who lead the way. Erland, great example, 2 goals today. But Connor McQuist. Yeah, good game, boys. A lot of goals. Put them in our pocket, as Jella said. Hip hip! Hurra! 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 In Söderlund, 6-1 på samtidigt så här på fredagskvällen. Vad säger du om matchen? Jag tycker vi är en bra match för att se om vi vinner tillbaka mot andra puckar och gör något mål på det. Skönt att öka. Känns som en rejäl utladdning. Vad sa du för andra innan matchen? Nej, men vi skulle steppa upp lite före matchen och ha lite mer driv mot mål. Och det gjorde vi idag, då händer det bra saker. Det är ju sin insats, fortsätt idag och sen är det egen match. Nej, men det är klart alltid roligt. Jag hittade en bra lucka där i fickan i taget. Det är kul att få sitta. Jag har gjort många matcher efter skadan. Hur har det känts läget? Det ser väldigt stig ut för att se dig själv. Ja, men jag tycker jag fick nästan som en liten extra försäsong där jag tränade bra i 4-5 veckor. Så att kroppen känns bra, så nu är det bara gasen. Framåt nu då, sista riktigt ljus på matchen nästa vecka, måndag och onsdag. Hur laddar man ifrån matchen? Nej, nu blir det bara vila imorgon och sen är det på ett igen och sen vet vi att det är 4 dagar ledigt ljus, så det är inte att hålla tillbaka på någonting utan full fart på gasen då. Som sagt, 2% gör det idag, men det blir inte massa i det här individuella, eller interna priset med laget. Vad säger du om det? Det är svårt när man kommer med kvist finns där på isen och sen åker jag på sin vals bensin till matcherna, så tror jag att det är därför han är lite less på mig fast när man åker med. Då kan du se det igen. Tack.